till Öresundshuset och detta seminarium med Navet Analytics som kommer att handla om artificiell intelligens och digital etnografi. Jag heter Thomas Paulsson och ska guida er och bidra till att hålla ihop detta. Och min första uppgift är att informera er om att vi till följd av GDPR skulle jag berätta för er att detta filmas. Det kommer att fotograferas. Så att om ni inte gillar det så gäller det att ducka och hålla sig undan och undvika att ställa frågor. Vill ni vara med i matchen så är ni varmt välkomna att ställa frågor. Med oss har vi Alexander Alvén, vd på Navet Analytics, som tillsammans med sina kollegor Jenny Ingelström och Magnus Johansson kommer att berätta mer om detta synligen spännande ämne där en del av er fick en försmak för några timmar sedan här efter lunch i Öresundshuset. Välkomna. Tack så mycket, tack. Thomas. Tack. Tack, tack. Vi har mycket vi ska titta på, så vi kastar oss rakt in i ämnet. Jag noterade att artificiell intelligens förekommer som tema för ett 100-tal seminarier i Almedalen under Almedalsveckan. Medan digital etnografi däremot är någonting så unikt att det bara förekommer som rubrik eller tema för två seminarier. Och det är nämligen de som ni står som värd för och arrangera. Så det är sannolikt en ganska unik företeelse ni får vara med här. Och då tänkte jag givetvis den allra första frågan till dig, Alexander. Det är att be dig definiera digital etnografi. Det var för mig till alldeles nyligen ett helt obekant begrepp. Så att, varsågod, kan du ge den hisspitchen här? Så. Hisspitchen, ja precis, absolut, tack. Jag hade varit egentligen den närmsta, de få, om vi skulle beskriva det här med så få ord som möjligt. Två ord, digital etnografi. Etnografi är en vetenskaplig studie, eller en teknik för att egentligen studera samhällstyper och beteenden i olika kulturer i världen. Och det går ju till så som att man besöker, man gör fältstudier, man observerar, vad har de för uttryck, vad har de för beteende, de här olika grupperna av människor, och tolkar och lär sig av det. Och också får en bild av, ja, vad är det för kultur, vad finns det för kulturella koder som försiggår. Varför agerar de som de gör, vem lyssnar de på, vad kan det få för effekter? Och det är det som vi har valt att ge oss i kast med. Men göra det med hjälp av digitala verktyg, lyssna in på hela världen och ha artificiell intelligens för att kunna guida oss, för att kunna analysera de här enormt stora mängderna data som det faktiskt blir av det här. Det var det, ja, korta, semi-korta, långa svaret. Tack. Tack. Egentligen kan man säga att, väl, som jag tolkar det, ni djuplodar egentligen i vårt digitala avtryck och ser vad det egentligen har för betydelse för förståelsen av vår gemensamma kultur och kan se mönster och samband. Vi ska ge oss i kast med en introduktion och så att jag lämnar helt enkelt ordet till er så tar vi en titt på det. Och har ni frågor så är det bara att ni viftar och försöker fånga min uppmärksamhet eller Alexanders, så kan vi se om vi kan ta det as we go. Tack. Stort tack för att alla är här och lyssnar på det här. Det är fantastiskt kul att vara här. Jag är som sagt vd för Navet Analytics och vi har som bolag jobbat med omvärldsanalys i 40 år. Och brottas mångt och mycket med den här existerande researchmetodiken som finns. Hur ska man förstå ett beteende? Hur ska man förstå en viss målgrupp? Hur ska man förstå skiften i samhället? Och det kan man ju göra genom att, som sagt, göra fältstudier eller ha en fokusgrupp eller göra en enkätstudie. Samla en grupp, observera dem, lyssna på dem och så kan man extrapolera det och göra det relevant för samhället i stort. Och det är så de modellerna ser ut. Och så börjar vi snegla på AI. Precis som Thomas sa, det är ju jättemånga som pratar om AI överallt. Och det blev väldigt många dialoger om moral och etik. Det är kraftfullt. Hur ska vi hantera det? Vilka begränsningar, vilka möjligheter finns det? Är det här farligt? Var är gränslandet också? Var är interaktionen mellan människa och maskin? Hur mycket vågar vi egentligen släppa loss till AI? Och hur hanterar vi det när vi applicerar den här teknologin för att bättre förstå världen? På Navet Analytics så är vi ju människor och vi vill ju förstå människor. Och det här har ju sin grundtesen, grundtanken i hur vi faktiskt påbörjade det här arbetet
var ju att ta en anspråk eller en startpunkt i antropologi. Så vi har inte börjat i tekniken, men vi har börjat i en tanke, en idé knutet till antropologi och såklart etnografi. Kunna göra det här i stor skala. Ja. Det var en liten intro kring vad det handlar om. Då kan man fråga sig hur traditionell omvärldsanalys och bevakning ser ut. Jag har nämnt det lite grann, men jag lämnar ordet till min kära kollega Magnus. Som Alexander nämnde så har vi haft en grund i 40 år med omvärldsanalys. Där vi tittat liksom på statistik, vi tittar på data. Vi har använt enkäter, intervjuer, kvantitativa djupintervjuer för att klä statistiken och datan med kött och blod. Men hur ska vi kunna lyckas med det i framtiden när det blir allt svårare att nå våra målgrupper? Och då landar vi ner i att vi kan faktiskt titta och lyssna in på alla spår vi lämnar efter oss. Men det är också viktigt att faktiskt backa bandet, och vi backar bandet jättelångt tillbaka. För hur gjorde grekerna? Hur tänkte de? Och tittar man på Aristoteles till exempel, han var vetenskapsman och filosof. Tittar man på Platon, vetenskapsman, författare och filosof. Vilket innebar att man kopplade ihop matematiken, ingenjören med humanismen. Och det är också det som är väldigt viktigt, att man får tech men med en känsla. Att känslorna kommer in och det blir mänskligt. Så det är det vi vill också få fram när vi tittar på det vi gör. Att det inte bara blir data och tech, utan det blir en känsla med det. Tack Magnus. Och det är någonting som vi också ser här. Jag har haft förmånen att kunna gå runt och lyssna på väldigt många olika evenemang från organisationer som är fantastiskt mycket större än vad vi är med våra 45 personer. Och jag var lyssna på Accenture bara här runt hörnan och behandlar samma ämne, artificiell intelligens. Och igen den här människa-maskin-interaktionen. Det här var ett exempel som de hade utvecklat. En larmoperatör ringer in, det kaos, det har skett en olycka. En larmoperatör får massa samtal, det händer hur mycket som helst med en gång som människan ska hantera och processera. Där kommer AI in i det exemplet då, som de har gjort och börjar klassificera, börjar se ett mönster, börjar välja ut relevant information och den lär sig en självlärande algoritm under det som hjälper till att klassificera. Men samtidigt så är det ändå en operatör som någonstans måste välja, okej, men vad är relevant? Hur ska vi på bästa sätt hjälpa de som är first responders, de som är på scenen, de som ska organisera kaoset? Och där är det fortfarande så att det är ändå någon människa som måste sitta och välja lite riktning, även om AI liksom har förstått väldigt mycket och klassificerat väldigt mycket information. En annan sak som vännerna här borta, tvärs över gården, Google, som är fantastiskt duktiga, de har också tagit det väldigt långt. Och vi pratar om neurala nätverk och det är också någonting som vi använder här. Det är ju så som våra hjärnor fungerar. Vi är levande neurala nätverk. Och där kan man faktiskt komma så långt att man kan ge en uppgift till en maskin. Skapa ett ansikte till oss. Och sen har den gjort det, AI-motorn. Och ansikten är ju någonting som vi är fantastiskt duktiga på att kunna urskilja om någonting inte riktigt stämmer. Vi kan inte riktigt förklara varför alla gånger. Men vi kan känna av att det är någonting som inte är riktigt rätt. Och nu har de kommit så långt att det går inte riktigt att överhuvudtaget faktiskt särskilja från en riktig människa. Men då har man gett AI en uppgift. Vi har ju en bit kvar. Alltså det är inte så här att AI har kommit så långt att den skapar en egen agenda, att den börjar manipulera oss som ska analysera. Liksom dit har vi en lång väg att gå. Men det är ett kraftfullt verktyg kombinerat. Och när vi gör analys med det här så är det lite som att baka en kaka. Någonstans AI ger oss en riktning. Vi måste komma in och analysera. Okej, vad väljer vi ut? Vilken interaktion ser vi på en viss marknad? Och många gånger sitter vi med datasätt som är likt en bisvärm. Liksom det surrar överallt och det är en tredimensionell modell. Vi ser väldigt många olika datapunkter. Men hur ska vi kunna reda ut det? En maskin kan inte alla gånger egentligen se vilket värde det ska ta och kunna applicera ut i verkligheten. Och det är där vi hela tiden kommer in. Och jag tror det kommer vara så över en förhållandevis överskådlig framtid. Att kunna ta det från data, mönster, självlärande algoritmer till insikt kräver en människa. Det kräver empati. Så Johan West
Petter var här också och pratade lite grann. En ganska klok och väldigt kul kille. Han sa det också att liksom framtidens jobb kommer att förändras. Det som är lättast att byta ut, eller en av de sakerna som är lättast att byta ut, är ju fotomodeller. Likt det som var med Google då. Något av det som kan vara svårast att byta ut är ju exempelvis sådant som kräver empati och omtanke och kärlek. Saker som är svåra att mäta. Men präster och psykologer då kommer ju såklart vara väldigt svårt. Så igen, vi kommer trots allt den här teknologin ändå vara beroende av människa-maskin. Och det var det som jag egentligen nämnde där. Big data säger ju alla, det är väldigt stora datasätt. Självlärande algoritmer. Vi har ju tagit människor som har tränat en algoritm som sen har börjat lära sig. Och sen så gör vi hela tiden återbesök och validerar. Stämmer det här? Vi kommer tillbaka till den punkten. Och med hjälp av det här då, så kan vi se de kulturella koderna. Vi kan bättre förstå en kultur. Igen, vi är människor som vill förstå människor. För jag ger en bild av storleken här. Vi är inte jättemånga människor som jobbar med det här. Det är Navet Analytics som vi har ett partnerskap med ett bolag som heter Quilt.ai. Sitter några av er i publiken också. Beteendevetare och professorer i antropologi, datavetare. Det krävs ganska många olika typer av kompetenser för att kunna göra sånt här. Och i dagsläget så har vi analyserat då de här väldigt stora talen. 4,3 miljarder mänskliga interaktioner. Och försöka göra det i traditionell researchmetodik. När du ska köra din enkätstudie eller din fokusgrupp och så vidare. Det är omöjligt. Och framförallt göra det då i 82 länder och vad har vi? 540 städer. Och göra det utan att egentligen åka dit. Det är det som är så fantastiskt. Att vi kan göra det här vid våra skrivbord. Sen kan vi ju ta in en professor inom ett visst område för att tolka och se vad som sker. Och hjälpa oss att förstå det här. Och man kan ju faktiskt till och med gå tillbaka i tiden. Och jag berättar allt det här för att ni ska få en insikt, en bild av hur vi jobbar så att ni bättre kan förstå och hänga med när vi hoppar över till vår analys som vi har benämnt Insikt Skandinavien. Och det är ett första nedstamp in i den som vi har här nu. Men det kommer vara en resa som vi kommer göra framöver där vi kommer gå djupare och djupare. Så ni får gärna följa med på den resan över månaderna och åren som kommer här. Det här är ett sätt att visualisera ett flöde kring hur det här fungerar. Vi har en enorm mängd olika datakällor som ni ser. Vi har sök, vi har sociala medier, vi har kartor, vi har bloggar, vi har olika former av intern data och så vidare. Verktygen hjälper oss att förstå vilka datamängder som kan vara relevanta. Men även där är det också ett hantverk. Det gäller att förstå det digitala ekosystemet. Som i de fall där vi hjälper ungdomar som är risk för självskadande beteende. Då är det väldigt viktigt att kunna förstå det digitala ekosystemet. Var talar de här ungdomarna om för det första? Och var någonstans i det digitala ekosystemet? Och vi har kommit så långt att vi kan faktiskt följa någon som är på risk för självskadande beteende. Där vi kan se, när vi analyserar hela dialogerna, alla bilderna som finns. Att tonalitet exempelvis, man går från att vara positiv till neutral. Man går inte från att vara positiv till negativ innan man börjar närma sig ett självskadebeteende. Man ser bildmängder som går från att vara normala och livliga till mer neutrala, mer jordton. Det kan man inte se riktigt om man är människa och sitter och bara tittar på några bilder. Sådär. Men när man har kört igenom 4 miljarder bilder som vi har gjort för att kunna lära upp de här algoritmerna, då får man den typen av möjligheter. Och det är just det vi gör. Vi tittar på text, bild och film. Varför då? Varför de tre egentligen? Det är ju som jag sa då, etnografi. Titta på uttryck, titta på beteende. Ska vi titta på uttryck? Hur kommunicerar, hur talar vi? Vad är viktigt för oss egentligen? Då får man en bild om man tittar på bloggar, om man tittar på vad som skrivs, om man tittar på forskningsartiklar, om man tittar på nyheter som skrivs. Allt som skrivs, allt som uttrycks. Det ger en bild. Sen när man tittar på sökord, det ger en mer brutalt rå sanning ibland. Det är väldigt mycket som vi söker på som vi inte allra helst vill kommunicera ut. Men som ändå skvallrar om en attityd eller en avsikt eller ett behov av någon form. Så därför väver vi ihop dem för att skapa en förståelse.
Ska man sen fånga ett beteende, då kan man ju gå ut på gatorna och följa folk, eller följa folk i en kassalinje, eller se vad som sker. Och det använder vi bilder till. Det finns en enormt rik bildflora. Så vi tolkar bilder på ett djupgående plan. Det är många som är jätteduktiga på att se objekt och så i en bild. Men när vi låter artificiella intelligensen se på våra bilder, eller på de bilderna som vi väljer att ta in i den motorn, då ser vi på ett djupare plan. Vad är det som egentligen sker? Ser man feminism? Ser man utforskande? Ser man nationell stolthet? Eller vad är det som egentligen sker i bilden? Är det här ett glatt möte? Liksom? Är folk intresserade? Är det glädje? Eller vad är det för känslor som uttrycks i det här rummet här och nu? Och likadant med film. Man ser ett skifte. Folk går från bloggar till bloggar och så vidare. Och verktygen hjälper också att kodifiera en frågeställning. För det är ju alltid en utmaning när man ska ställa en fråga. Så man ska förstå koncept, och det är väldigt viktigt att kunna förstå just den här biten när vi talar om den här undersökningen eller den här analysen. Vad menar jag egentligen med det? Ett koncept är ganska brett begrepp egentligen. Men om man tänker så, värde för pengar eller trygghet eller miljö, vad associerar ni med de begreppen? Jag kan ju fråga varje person här i det här rummet, jag kan ju fråga mig själv, liksom, vad associerar jag med värde för pengarna? Då ska jag fråga alla, och så får jag kanske 15-20 attribut från respektive person på en generell kontextbasis. Sen kan det skilja sig väldigt åt vilken situation ni är i. Värde för pengarna kanske ändras jättemycket, eller trygghet kanske ändras av en händelse i samhället som eller i er stad. Och den än må vara politiker som säger någonting. Och här får vi en rik kontext. Man får en rik förståelse. Vad är egentligen relevant när man lyssnar och tolkar in alla de här datamängderna? Vad associerar människor till begreppet trygghet? Alexander, jag får bara hoppa in där. Jag tänkte som novis på området, hur praktiskt ser man till att tagga och tolka? Hur lär man datorn, maskinerna, att det här är en jag vet inte, ett exempel, en bild på en strand eller sammanhang, glädje, semester. Alltså, skapa alla de här sambanden som är självklara för oss, men som också uttryck för olika tolkningar. Eller måste man sitta och tagga och mata in det här? Eller hur går ni tillväga praktiskt? Ja, men det är en fråga. Nej, det behöver man inte. Man behöver inte tagga aktivt. Det räcker med att man delar någonting. Är det korta svaret. I våra liv så lämnar vi alltid digitala spår. Och det är de vi så att säga suger upp och analyserar. Så det är inte så att vi behöver tagga. Liksom, men det här är vitalitet eller det här är hälsa. Utan vi förstår det i en bredare kontext. Det kan till och med vara så en dialog. Att du inte behöver nämna ordet trygghet. Men vi förstår sambandet. Vi förstår dialogen och förstår vad individen talar om i övrigt. Och då får vi en bild av det. Samtidigt är vi ju inte intresserade, det kan vara värt att poängtera, en enskild individ. Det vi är intresserade av är ju grupper och beteenden och mönster och skiften. Och det är väldigt viktigt, framförallt i GDPR-världen. Så det är vem zoomar vi in på, alltså grupp då, varför och hur för att kunna förstå då kulturer. Och det här ger oss möjlighet att som sagt förstå marknaden, förstå vilka budskap människor konsumerar, vad de lyssnar på, vilken attityd, inställning de har och deras association eller vikten av exempelvis trygghet eller miljö för en person. Så det är liksom den grundläggande metodiken. Det är som en omvänd marknadsanalys kan man säga, eller omvärldsanalys. Vi samlar inte folket in. Datan är där ute. Vi går ut och lyssnar och tolkar den. Ja. Och det för oss till Insikt Skandinavien. Och då vet jag att nu har ni tillämpat det här. Jag tänkte bara stanna upp om det är någon som har några omedelbara frågor kring hur detta går till och vad själva konceptet är. För sen ska vi röra oss in till en praktisk tillämpning. När ni har använt detta för att titta på Skandinavien, både våra stora städer, huvudstäder och ett antal svenska städer. Så att Magnus, varsågod, guida oss genom detta. Ja, och vi har ju tittat på de 12 största städerna, som sagt, i Sverige. Vi har tittat på Oslo och vi har tittat på Köpenhamn och sen har vi jämfört. Och då har vi gjort så att vi har läst 3000 bloggar. Nej, inte vi, utan vi har hjälp av AI, givetvis. 5000 artiklar. 47 000 tweets, vilket innebär att man når i princip 41 miljoner användare. Nästan 3 000 filmer på YouTube, och då tittar man ruta för ruta och analyserar. Vi stannade vid 1000 Instagram-poster, och sen har vi 30 miljoner sökord. Smaka på det. 30 miljoner sökord.
ganska mycket. Och sen så gjorde vi så att vi tänkte oss att men det finns 6 stycken olika samhällsfrågor som vi tycker är intressanta och som är viktiga också att förstå för vårt samhälle. Det är givetvis utbildning, framtiden. Vi har mental hälsa. Vi har varit inne och touchat lite kring det innan. Men ett superviktigt område. Och man ser också att det är rätt så oroväckande bland unga vad som händer där. Trygghet, miljö, integration givetvis. Och givetvis också för sjukvård. För vad händer i samhället idag? Vi blir fler och fler och äldre. Och då är sjukvården en nyckel där. Och det är också lite så när man har den här obegränsade mängden med data. Då måste man någonstans liksom bara sätta ner foten och begränsa sig så man vet liksom var man landar in. Det är superviktigt så att man inte bara liksom svävar iväg. För det är lätt hänt när man har en enorm tillgång. Men här hade ni kunnat, detta är ert aktiva val, här hade man kunnat välja hamburgare eller falafel, precis vad som helst, ja. Bilmärken. Ja. Alltså det är samma det är liksom, alltså, det är ju fritt liksom. Och hade vi tagit falafel hade vi fått ganska mycket och ganska olika val där också. Vitlöksdressing. Ska vi ta ner mina väster där. Och tittar man då på liksom, mental hälsa, lite för att förstå liksom, kontexten och vad man får upp där, så har vi skapat ett ordmål här. Där man, liksom ser, man ser panikångest, ser vi ganska mycket. Tittar man allra längst ner till vänster på bilden så står det fobi. Det ser ni inte där ute, men jag har kollat innan. Och det är ju lite för att vi vektoriserar allting och kodifierar kodställningen för vad som kopplas till mental hälsa och innebär också att vi kan djupdyka ner i det och lära oss mer i det området. Här är då resultatet, ett av dem i alla fall. Vi hade ju som sagt lyssnat in på de 3 huvudstäderna i Skandinavien. Stockholm, Oslo och Köpenhamn utifrån de här 6 samhällsfrågorna eller 6 koncepten. Och har vi då sett hur engagerad man är i de här ämnena utifrån vad man har, vilka nyheter man har läst, vad man har integrerat där. Bloggar, forum, Twitter, sökord. Och då ser vi att utbildning och mental hälsa är det som engagerar de här invånarna i de här städerna absolut mest. Ganska stor volymskillnad här. Och det här var ett mönster vi såg i alla städerna. Och bryter man då ner på djupdykningen på mental hälsa och såg på en underkategori så fann vi att depression är något man interagerar med betydligt mer under de mörka månaderna under året i alla 3 städer. Och det är kanske ingen rocket science att säga att vi bor på norra halvklotet och det är lite utmanande för vår psykiska välmående under de perioderna. Sen kan man också bryta ner på de här olika forumen eller så. Och tittar man på nyheter, vad man interagerar med för nyheter helt enkelt, så ser vi att miljö har varit ett väldigt viktigt ämne de senaste året. Särskilt i Stockholm och i Köpenhamn. Och då ofta kopplat till politik. Och det kan vi ju se att vi har haft 2 val här då, både i Stockholm och eller i Sverige och i Danmark. Ja, ni är här. Det är ju intressant att tänka. Jag tänker, är det någonting som förvånar dig här med den här bilden? Eller förvånar dig när ni fick fram sambanden och siffrorna för det? Alltså, initialt så kanske man hade, när vi diskuterade inför det här så har vi ändå tänkt att integration är någonting man hört mycket om. Men det visar ju att det faktiskt inte är det som är viktigast när vi ser vad faktiskt folk engagerar sig i. Utan det är ju utbildning som är viktigt framöver. Man satsar på sin framtid och sin mentala hälsa faktiskt. Jag vet inte om ni har några andra. Nej, det är också likadant. Det kanske kommer här längre fram. Men vi såg ju det som i alla fall förvånade mig. Var ju att jag tänkte ändå någonstans att 18-24-åringar, om man nu sätter dem som en demografi, skulle ha ett ganska högt engagemang kring exempelvis miljö eller integration eller så. Det är i alla fall ur min liksom personliga lins, så som jag har växt upp och sett på världen och ser på världen. Men så såg vi faktiskt att det var liksom ganska jämnt lågt. Alltså det är viktigt att man liksom är intresserad av det, men man är trots allt inte så engagerad. Man gör egentligen inte så mycket med det. Man liksom, ja okej. Någonstans Greta Thunberg eller den typen av effekt hade jag förutsatt skulle upp. Men det gör den inte.
Och det var likadant som vi här hos Kairos Future när vi har lyssnat på dem som har gjort en studie också. De är fantastiskt duktiga. Samma idé, samma mönster. Det förvånar oss. Redo för nästa bild. Yes. Vi då tittar på utifrån de här koncepten så såg vi att vi är ganska lika i de tre städerna. Att man engagerar sig i ungefär samma frågor. Men om vi då bröt ner på hur man faktiskt kommunicerar så ser vi faktiskt nyansskillnader här. Och då tittar vi på hur man kommunicerar i bild. Och den här kulturella tolkningen som Alexander berättade om. Faktiskt vad innebär den här bilden faktiskt på en kulturell kontext? Ja, precis. Hur man går från association, den här vektorisering som vi talar om, vad du associerar med ett koncept till beteende genom bild. Det här är då en medveten kommunikation kan vi säga, det vi själva lägger ut på Instagram. Och då ser vi att fåfänga är ju, dominerar ju verkligen kommunikationen. Och det kan inte så konstigt, man vill ju ändå vara sitt bästa jag på sociala medier. Det kanske de flesta håller med om här. I alla fall vill jag det. Och sen så har vi, om vi går vidare, så ser vi att natur är viktigare i Oslo än vad det är i de andra huvudstäderna. Och det är också en kulturell kontext att man går på tur och liknande. Mer i Norge än vad man kanske gör i de andra huvudstäderna. Och sen också ytterligare ett exempel så har vi att i Köpenhamn så kommunicerar man betydligt mer social status än i de andra huvudstäderna. Och sen vill jag ha lite, kanske lite exempel också. Hur kan det faktiskt se ut? Vad innebär fåfänga? Så ser vi att som sagt, selfies är ett uttryck för fåfänga. Och utforskande kan till exempel gestaltas genom bergsklättring eller segling. Att man visar att man är en utforskande person och man vill se nya delar av världen. Och det är ju maskinerna som har tagit fram vad som egentligen då associeras med fåfänga. Eller vad som är fåfänga och vad som är utforskande. Det är inte vi som sitter och väljer frågan. Ja, tar ni. För att förstå förra bilden och detta här som ni visar i graferna. Egentligen förra bilden igen också. Okej, okay, ja. Ja, men ni förstår. Ja, alltså, är det antal förekomster som ger massan i de här graferna? Eller är det gångat med någon form av engagemang dessutom? Eller om ni säger att identifierat ett nyckelord eller någonting? Ja, men precis. Ja, men det är en jätterelevant fråga. Det är inte bara magnitud så att säga. Dels tittar vi på vad vi ser som rate of change, alltså hur förändras det över tid. Det är också engagemang, alltså knutet till hur ser vi det sprider sig över datakällor. Det är också en värdering av hur ser dialogen ut? Vad talar man om? Liksom, förändras det där? Så att det är absolut inte bara magnitud. Det är många som kan göra. Då blir det väldigt missvisande också. Så det är djupare engagemang. Om vi bara stannar upp där, finns det fler frågor kring detta? Ja. Varsågod. Vänta på mikrofonen, förlåt, så kommer den till dig. Aj, får du vara med på tape också. När de här bilderna, ni hade ju bara 1000 bilder från Instagram och jag tycker det verkar väldigt exakt här och ni kan pricka in statistisk signifikans på ganska små skillnader på bara 1000 bilder. Mm. Ja, precis. Det är också någonstans... Vi har begränsat stått i det här fallet. Då. Givetvis kan det skilja sig åt när vi extrapolerar upp eller tar ett mycket större datasätt. Samtidigt har vi också kört igenom då, över nästan 3000 olika YouTube-poster. Och det i sin tur är ett väldigt rikt bildmaterial. Framförallt om du börjar se på ett filmklipp. Då har du många tusentals bilder bara i det filmklippet. Så... Om det besvarar din fråga. Du nickar. Är det inte väldigt små skillnader mellan våra tre huvudstäder? Jag tänker in i globalt sammanhang. Precis, och det är det vi identifierat också. Vi har ganska små skillnader i våra huvudstäder. Och när vi då bryter ner det sen på de 12 största städerna i Sverige så ser vi faktiskt större skillnader, vilket är intressant. Vi kanske ska hoppa lite. Vi har bara lite studietag så finns, man kan se hur vi kommunicerar för känslor också, men vi kan gå vidare, tycker jag. Vi får hoppa på. Igen, exempel på typ av känslo expression, då, glädje eller kreativitet så som maskinerna tolkar det och väljer ut det. Fråga där. Två frågor.
ur ett lite mer akademiskt forskningsperspektiv. Det är alltså statistiskt säkerställda skillnader som ni har beräknat fram. Ja, absolut. Det är klart det är skillnader. Ja. Hur görs de beräkningarna? Bara lite som en kontext. Oj, jättelång teknisk fråga som jag gärna besvarar sen i efterhand egentligen. Men om du ser på exempelvis validitet av material och så också. Det är ju mängderna som talar i vår fördel så att säga. Vi har ju validerat respektive delmängd, alltså i hur maskinen egentligen tolkar respektive bild och hur den aggregeras upp. Så det är ju matematik egentligen. Men jag får visa en väldigt stor modell för dig om du ska se den. Vi kanske ska spara det till efter så att vi har kort. Men vi lägger gärna ut exakt hur det fungerar efter. Jag är väldigt nyfiken på hur ni har definierat de här olika värdeorden, glädje, kreativitet. För jag tänker att en selfie skulle lika gärna kunna vara ett tecken på, om man fotar sig själv i naturen så är det inte säkert att det är fåfänga. Nej. Precis. Igen, här gör vi besök också tillbaka i världen. Så vi får lite mer tekniskt då. Vi tog 4 miljarder bilder och körde igenom maskinen. Och algoritmen var tränad av en beteendevetare från början. Sen har vi gått ut och frågat 1000 svenskar. Och ser man liksom hur... vad associerar människor till de här bilderna? Och som har fått det stämma väldigt väl. Det är ju inte alltid det stämmer. Alltså AI är ändå någonstans i sin linda. Men när du får tillräckligt stora material, då kan du få det att stämma väldigt väl. Och likadant är det ju faktiskt rätt unikt eller fantastiskt att man kan se det här ur en annan lins, alltså en annan person egentligen, som du har växt upp i Kina, i en annan kultur, i en viss storstad, i en viss demografi. Vad associerar du då med de här bilderna? Och det här har vi lekt med väldigt mycket, bland annat i vår egen hemstad Helsingborg. Och då ser man liksom att, ja okej, de associerar något helt annat här då, rent ur AI-perspektiv, rent maskinellt så att säga. Och sen har man ju fått gå ut och validera också. För ibland har vi fått såna riktiga ögonöppnare och bara, det här kan inte stämma. Liksom. Och så får man ju en förklaring av en människa. Vi associerade det så här av den anledningen. Vi har vuxit upp i en miljö som säger X, Y eller Z. Så det är så vi har validerat. Vi har liksom inte, man kan inte lämna det fritt helt så. Där är vi inte riktigt än. Trots att man på Google kan göra ansikten som är väldigt lika. Det du säger är att det är ganska omfattande handpåläggning som krävs i detta här grundmaterialet. Ni har jobbat med det för att testa och validera. Det är inte en slump att se ut så här och det är inte... Nej, alltså det är ju precis. Fröet kräver ju väldigt mycket bearbetning. Och sen börjar man ju hantera stora mängder data. Och då får man tydliga mönster som man sen kan gå ut och validera. Det är så sekvensen är. Nu vågar jag nästan inte gå vidare. Det är fler frågor. Gör det. All right. Men då lämnar vi skandinaviska huvudstäder bakom oss och då frågar dig Magnus, vi såg ju ganska många gemensamma nämnare i huvudstäderna. Hur ser det ut i våra största städer? Det ser lite annorlunda ut om man tittar på städerna. För det var till exempel som Jenny sa att om man tittade på Skandinavien som helhet så var det också så att men mörkret påverkar oss ganska mycket. Tittar vi då hur ser det ut från norr till söder så ser man ju till exempel att den mentala hälsan, det har ett väldigt stort engagemang i Umeå, medan det är betydligt lägre bland de södra städerna. Och det är en etta här på den här bilden, då har man högst engagemang och 12 är då det som har det lägsta. Och man kan också se det här, hur ser det ut inom sjukvård till exempel. Då har man ju jättestort engagemang i Linköping och Lund. Och det är inte så konstigt eftersom vi vet att det är har universitetssjukhus i de städerna. Men om man hade tittat utifrån in i Sverige så hade det ju varit en värdefull kunskap att veta. Tänk på det Magnus, om man tittar på den här så ser det ut som lundaborgare är oerhört engagerade medan stockholmare inte bryr sig ett smack. Ska vi tolka det så? Hur stor är egentligen skillnaden? Lite så kan det vara. Att om man tittar på universitetsstad, jag tror inte det är så många från 68-generationen här inne, men studenter har ju alltid varit de som liksom har haft störst engagemang och liksom gått i täten. Medan man kanske i Stockholm där kanske man fokuserar mer på bostäder. För det är en jättestor fråga i Stockholm. Det kommer inte med här. Eller man kanske fokuserar på att göra karriär. Så det, alltså, det är andra saker som man kan få in. För sen, sen ser vi det här på en high level nu. Om vi liksom börjar bryta ut det här på olika grupperingar av människor. Då kan man ju få ett helt annat material.
Det är ju för staden som helhet. Ja. Så att säga. Och det är en ranking inom respektive kategori, viktigt att komma ihåg. Så skillnader behöver inte vara enorma, utan det är bara att men tillräckligt styr. Någon är mest engagerad och någon är då förlängd. Så lite så är det. Och sen så om vi hoppar till nästa bild. Så kan man då titta på, här har vi då tittat på hur de olika ämnena korrelerar med varandra. Och om man då tar ämne för ämne så är det ju liksom så att 1-1 förhållande, då korrelerar man ju givetvis 100%, för det är samma sak. Men tittar man till exempel då integration och miljö, det har en 86% alltså matchning mot varandra. Medan då till exempel då miljö och mental hälsa, ja, det matchar inte så här jättebra, det känner man nästan, men det är 18% matchar man ihop med det. Så det är också liksom ett sätt att se på det åt andra och förstå, lära sig, tolka. Om man då får ställa en dum fråga för att förstå det här sambandet fullt ut, när vet jag inte, kanske ni alla i publiken är matematiker, men egentligen när en etta då är en 100%, är det klart att miljö korrelerar 100% med miljö? Precis, rätt tolkning. Exakt. Självklart. Om det då är 0,86 då är det 86%, det är väldigt nära en total korrelation. Ja. Medan det är 0,2 som miljö kontra mental hälsa, då är det ett ganska svagt samband. Det är egentligen det du vill säga. Korrekt. Så är det. Så spännande att sätta in det så. Sen så kan man ju göra det som vi sa också, att man kan ju titta över tid. Hur trendar någonting och hur ser det ut? Och det man då liksom också måste ta med sig när man tittar över tid, det är ju vilka händelser som påverkar vad, så att man faktiskt kan förstå skiftena. Och det man kan se ganska tydligt här, det är ju om man tittar på K3 2018. Vad hände då? Jo, det var val i Sverige. Vad var viktigt i valet? Miljö och integration tydligen, när vi tolkar in faktan här. Så det är också liksom ett sätt att se på hur det rör sig över tid. Och man kan också se var man ligger någonstans, de olika sex olika områdena. Om man tittar på den här bilden så förstår man inte liberalernas kris, kan vi konstatera. Utbildning alltid i topp. Ja, sen har man väl, om det inte är några liberaler här inne, så kanske de har varit lite självförtärande under en tid. Ett annat sätt att egentligen visualisera det här, jag tror jag nämnde det innan till mannen sitter där, på hans fråga. Rate of change, alltså det är en sak att se på magnitud och volym och så. Men när man tittar på de 12 största städerna och lägger det på en sån här kurva, där man tittar på storleken på bubblan, är egentligen det ni såg på tidigare slide, liksom. Så här av vikt är det. Vi ser att utbildning är en ganska stor bubbla. Men det växer inte särskilt mycket. Hade det vuxit så hade det varit mycket högre upp på den här skalan då, liksom, som trend. För det är en sak att se på ett engagemang eller en konsumtion eller så, som kan ligga flatt. Men när man lägger det på en sån här axel, så kan vi faktiskt följa och se. Är någonting en fluga eller inte över tid? Och här ser vi då att exempelvis miljö och hälsa växer väldigt kraftigt. Det ligger fortfarande lågt jämfört med liksom den genomsnittliga volymen eller engagemanget för många andra frågor. Men det växer. Och det är det vi ser här. Invånarna egentligen engagerar sig mer och mer. Det är det vi säger. Ska man då se ett skifte, om ni nu är lite vaksamma på exempelvis den röda bubblan som betyder trygghet, och vi faktiskt hoppar ner, dyker ner i Malmö, som är en trevlig stad, safety, så ser vi att den hoppar upp. Pop! Vad har hänt där? Jo, tydligen så har det både ökat i magnitud, i volym så att säga, men också i engagemang och av vikt. Vi ser att enkelt att det blir väldigt mycket viktigare i Malmö. Och det kan ju vara en effekt av massa olika saker. Det sker mycket och media målar upp väldigt mycket saker. Sen på en del i sådana här scenarion så blev vi också själva förvånade. Vad är det som händer? Trygghet kanske borde växa i en annan stad. Så. Men då ser vi att i en del fall kan det vara också en normalisering. Man vänjer sig kanske vid våld, eller man vänjer sig vid ett visst förfarande, ett visst beteende. Det blir en del av vardagen. Det ser man också när man jobbar med varumärken till exempel. Eller ser på valmanifest. En del värderingar är så inbyggt i DNA i en organisation att de egentligen inte behöver associeras himla mycket med.
För att det är så givet. Vi funderar inte på det. Likadant med kultur när vi tittar på bilder. Det är väldigt mycket, ja, man kan ju tala om att folk har kurerat sina medieflöden och sådär. Men det är väldigt mycket som ändå sker omedvetet. Och det är i det omedvetna som vår kultur ligger. Alltså den är ju embedded i vår själva. Vi funderar inte ens över sakerna vi gör. Vi bara gör det för vi har vuxit upp i en viss kultur. Det är det som man kan skönja då. Tar man det här vidare. Och här är det då samma typ av analys fast nu har vi gjort på de 12 största städerna, de största städerna i Sverige. Och då ser vi betydligt större nyansskillnader mellan städerna i Sverige än vad vi gjorde mellan huvudstäderna. Och det är en intressant insikt. Och bland annat så ser vi att vi är mer fåfänga i Helsingborg än vad vi är i Stockholm. Vår egna lilla hemstad. Och sen så om vi tar nästa bild så har vi att uttrycket för kultur är betydligt större i Uppsala än till exempel i Malmö. Vilket man har en gammal stad och fin domkyrka vilket kan påverka också att man har en annan typ av kulturell tillhörighet på det sättet. Och, det kan också vara turism och sådana exakt, saker. Exakt, absolut. Och om man då ser hur man, vilken typ av känslor som kommuniceras så har vi att intressant skillnad mellan två tvillingstäderna Norrköping och Linköping. Vi har att i Norrköping så kommunicerar man mycket livskraft eller vitalitet. Medan i Linköping så har vi väldigt mycket mer uttryck för ensamhet. Och det är intressant att den kulturella skillnaden är så pass stor när det geografiska avståndet är väldigt litet. Och där kan man då sätta det i relation. Så om du ser kanske att mental hälsa börjar stiga upp som ett väldigt viktigt ämne eller koncept som berör folk. Då. Det som människor associerar till begreppet mental hälsa. Kan man börja bryta ut det på olika målgrupper? Kan man börja se på äldre människor? Okej, okay. För jag pratade med en kommun då, som var väldigt intresserad av det här. För att de hade en utmaning i att förstå hur är det med utanförskapet från samhället, ensamhet knutet till den åldrande populationen. Hur stort är det? Hur ska vi nå dem? Hur ska vi adressera det här problemet? Och var är de? Och då kan man göra den här kopplingen. Liksom. Man ser uttrycket. Och det är hela tiden det här. Trots att vi har väldigt olika åldrar eller, över hela samhället så är det ett högt digitalt avtryck. Om man ska uttrycka sig så. Även den äldre generationerna är väldigt aktiva i den digitala sfären. Sen har vi också att vi är ju, ta nästa igen, vi hoppar av. Vi är ju här i Almedalen och vi kunde inte låta bli att faktiskt också göra en liten politisk approach på detta. Och då har vi någonstans analyserat det politiska engagemanget. Inte engagemang som är att man är medlem i ett politiskt parti utan faktiskt vad det är för typ av hur man engagerar sig i innehåll som nyheter, forum, bloggar, Twitter, den typen av engagemang. Förlåt. Och då har vi analyserat här över ett år och då ser vi såklart att det partipolitiska engagemanget ökar i valdagen såklart, vid september. Och då ser vi att Sverigedemokraterna och Vänsterpartiet toppar. Vilket, ja, sen såg vi också efter att de gjorde ganska bra val också. Vi ser att Feministiskt initiativ är också fick en liten skjuts uppåt där men ligger ändå väldigt långt efter de andra etablerade partierna. Man ser att partier som till exempel Moderaterna som är ett stort parti uppenbarligen inte växt så stort engagemang enligt den här valrörelsen. Jag tänker om man försöker korrelera detta mot partier som växer respektive står stilla eller till och med krymper. Har ni några tankar kring det? Finns ett samband där? Ja, men säkerligen, det ser vi ju. Och det är ju någonting som är värt att, som Alexander inledde, att detta är en resa. Och det är någonting vi kommer att gräva djupare i framöver, hur det kan analyseras vidare. Precis, om vi då, det här var ju de största städerna. Och om vi då zoomar in på vår hemstad Helsingborg så ser vi ju lite skillnad här i magnitud på hur Sverigedemokraterna skiljer sig mot resten av partierna. Var lite intressant. Jag vet inte hur många av er som noterade den här lilla extra toppen i januari. Den är ju samma dag. Det fick oss att fundera lite grann. Vad kan det här bero på egentligen? Och ja, vad hände egentligen i januari? Jo, det var ju det här januariavtalet och det tisslade och tasslades om något hemligt dokument som Vänsterpartiet och Socialdemokraterna kanske hade formulerat ihop. Så det tror vi kan vara under anledningen här. Tack så mycket och stort tack. Jag tänkte vi hinner någon kort publikfråga. Ni har säkert mycket funderingar. Känns detta relevant?
Är det någonting som väcker engagemang som ni ser tillämpningar i? Jag tänkte det är fritt fram att ställa frågor. Vi har haft några frågor från publiken, men jag tänker vi... Varsågod, ska jag få mikrofon. Tack, jag har två frågor tror jag. Ja. Den är på antar jag. Ja, bra. Absolut. Det här borde där ni har fått fram alla siffror och tabeller och diagram och så vidare. För att ta en partipolitisk approach på det hela så borde ju de uppgifterna vara verkligen mumma. Och inte minst inför nästa gång det blir val i Sverige eftersom ni också jobbar vidare. Det borde ju också vara mumma för diverse mer eller mindre ljusskygga element som försöker att bluffa och lura oss. Jag behöver bara nämna ordet Bitcoin så förstår ni nog vad jag menar. Den andra är, frågan är att vi får ju en ganska till och med, ja, vi får en bra bild hur det är på gruppnivå kan man säga det här, och även om naturligtvis ganska stora grupper, 1000 personer och massa tusen hit och dit. Kan man, om man är illvillig eller nyfiken, bryta ner det också på individnivå? Tack. Två mycket bra frågor. För det första, används tekniken för rätt syfte? Och sen, hur är det med integriteten? Precis, det är jättebra frågor. Tack för dem. När man ser på det här så igen som jag började, det har ju mycket med moral och etik att göra. Nu har vi gjort en analys av riktat mot just politiken. På Navet Analytics har vi alltid haft en oberoende och neutral position. Vi har många olika stora organisationer i näringslivet som är konkurrenter med varann. Också intresseorganisationer av olika slag som vi får se med analys. Och det är jätteviktigt att vi bibehåller den neutrala stansen. Så vi kommer absolut inte ge oss i kast med att låta hjälpa någon egentligen optimera sitt budskap eller få ännu större genomslag då. För det är någonting som vi kan göra och som vi gör med det här i näringslivet. Det finns organisationer som vi hjälper där ute som såklart vill förstå den här typiska demografin de har. 18-24 kvinna, bor i storstad, välutbildad, har högt kapital och låg transaktionsomsättning på sitt bankkonto. Men de vill ju förstå det ännu djupare. Hur lever hon eller han? Vad konsumerar de för typ av media? Vad engagerar de sig i? Vilket språkbruk har de? Vilka visuella material? Och det går ju att optimera väldigt mycket. Ofta faktiskt följa i realtid. Och det är så vi använder det i näringslivet. Men vi kommer inte ge oss i kast med det här. Och vi kommer inte ge oss i kast med att hjälpa tobaksbolag och få unga och liksom röka och sådär. Den är en väldigt neutral stans. Så det är göra bra för samhället. Sen är frågan där kring individen, svar nej. Det här avanonymiseras direkt i samma skede som vi fångar det. Vi lagar inte det, utan vi gör det i realtid. Utan det blir allt för tekniskt. Då. Det är stora bolag som har vänt och vridit och hållit på med det här tillsammans med oss. Alltså Gates Foundation är ju bara liksom ett exempel, IKEA. Och de har ju ett höga krav och många banker som i sin tur också givetvis enorma krav på säkerhet. Och det är väldigt sällan intressant. Vi tar alltså för det första och ser på en individ. Det vill vi se ett skifte. För vi kan bryta ut det på liksom demografier och geografier. Faktiskt och se. Det är väldigt ofta det finns en geografisk position. Man kan till och med avslöja om någon faktiskt bor i en stad. Alltså inte en individ men en grupp så. Om du besökt. Men det är inte där vi är. Fråga. Vi hinner en avslutande fråga tror jag den här framme. Vi får mikrofonen. Jag tänkte på det här med till exempel den här bilden om städerna och även här om partierna. Är det eller vi kan ta städerna först. Alltså är det bara där användaren finns som är liksom grunden för det? Eller om jag sitter här på Gotland och liksom twittrar lite om problemen i Malmö så att säga. Går det in under Malmö eller går det in under Gotland om det hade varit en stor stad? Mm. Samma sak om partierna. Om jag sitter och tycker till en väldigt massa om ett parti. Mm. Är det som så att säga driver den här kurvan oavsett vad jag tycker så att säga? Man kan se på egentligen på båda alla de scenarion som du beskriver dem. Men i det här så har vi utgått från vad som sker i den staden så att säga. En sista grej kan vara värt att nämna också är att det här ger oss en insikt då, och vi får baka samman det. Men många gånger så ligger svaren i den traditionella statistiska världen där vi är vana att jobba och gjort i 40 år. Liksom. Vad sker? Ja, men det sker en viss befolkningsflyttning i ett område. Det finns en viss demografi statistiskt bevisat från Statistiska centralbyrån. Det finns ett visst köpkraft och sysselsättning och den typen av det, som också hjälper oss att besvara. Och igen, det här är inte AI liksom, funderar kanske så himla mycket över.
och samlat in det och vävt ihop det till en bild som människor kan använda. Tack så mycket och stort tack till Navet Analytics. En applåd för Alexander, Jenny och Magnus. Tack. Och tack även till er alla som lyssnade. Häng kvar, alldeles strax börjar Öresundsmingel med Navet som värd. Och Alexander, Jenny och Magnus hänger givetvis kvar här om ni har några frågor och inte minst bara i något av det tekniska eller har någon fördjupande fråga, så att ni är välkomna fram. Tack. Vi vill tacka dig också. Tack dig också. Stort tack, Thomas. Ja.